Hej! Jag heter Kristina Alexandersson och är ansvarig för Webbstjärnan. Webstjärnan är eh, .se skolsatsning för att utveckla internetanvändandet i skolan. Och det gör vi genom att ge alla pedagoger och elever möjligheten att publicera sitt skolarbete på internet. För att på så sätt lära sig mer om internet och utvecklas som internetanvändare. I den här filmen så ska jag prata lite kort om hur man skapar innehåll på nätet. Du kanske inte egentligen har funderat så mycket på vad som krävs för att man ska kunna skapa innehåll på webben. Men egentligen behövs det inte så mycket. Allt som krävs är en webbplats. Men vad krävs för att en webbplats ska fungera? då? Ja, för att en webbplats ska fungera så krävs det flera saker. Det krävs att man har en server eller en dator som kan prata med andra datorer som är uppkopplade på internet. Och Sen krävs det att man har en adress som talar om var ens webbplats är någonstans. Och Sen krävs det ett publiceringsverktyg som gör att det innehåll som man skapar på sin webbplats, på sin del av servern eller på sin server det kan man publicera på nätet. Vi på webbstjärnan vi vill inte att du ska behöva fundera så mycket på vad som krävs bakom det tekniska. utan Vi har som syfte att du ska kunna fokusera på att skapa innehåll tillsammans med dina elever. Och För att komma igång och skapa innehåll, för att kunna skapa skolarbete på nätet så har vi på webbstjärnan gett dig alla. Krattat manegen, kan man säga. Vi ger dig allt du behöver för att kunna skapa en webbplats. Vi ger dig det gratis i ett år. Vi ger dig alltså tillgång till ett webbhotell eller till en server som är en dator som kan prata med andra datorer. Vi ger dig en valfri .se-adress och vi ger dig tillgång till publiceringsverktyg som gör att du kan skapa innehåll som kan publiceras på nätet. Vi ger dig det gratis under det året som du deltar i webbstjärnan. Det är publiceringsverktyg som vi stödjer och som vi hjälper dig med, det heter Wordpress. Vi använder Wordpress därför att i mångt och mycket är det ett nybörjarverktyg. Det är lätt och väldigt enkelt uppbyggt. Och det, men samtidigt så är det ett verktyg som är spritt och används av miljontals Internetanvändare för att skapa innehåll på nätet. Ja, hur skapar man då för innehåll inom ramen för skolarbete? Vad gör egentligen pedagoger som vill skapa innehåll på nätet tillsammans med sina elever? Ja, det vanligaste vi ser i webbstjärnan det är att man gör klassbloggar, temabloggar, bokbloggar eller bloggar utav olika slag. Eller för de äldre eleverna så är det inte helt ovanligt att man gör webbplatser antingen för UF-företaget eller för projektarbetet eller för temarbeten som sker inom ramen för skolarbete. Allt det där som krävs bakom för att få en webbplats att fungera det hjälper vi dig med. Allt du behöver är en pedagogisk idé. En idé, det här skulle jag vilja jobba med mina elever. Det här skolarbetet skulle vi kunna publicera på nätet. När du har din pedagogiska idé så måste du fundera vad är syftet med webbplatsen och vilka mottagare vill vi nå? Och utifrån det syfte och de mottagare som du tänker dig att du tillsammans med dina elever vill nå med hjälp av er webbplats så skapar ni en struktur bygger en struktur, en ordning för hur ni vill organisera det innehåll som ni kommer att skapa inom ramen för ert skolarbete. Det innehållet publicerar ni sedan på webben med hjälp av Wordpress. Det som är viktigt när man har publicerat innehåll och när man skapar en webbplats, det är att man faktiskt tänker på att ha en ordentlig omsida. Det är ett krav vi har på webbstjärnan. Det är ett krav som finns egentligen outtalat på webben, att varje webbplats behöver en omsida. En omsida är just vad en omsida säger sig vara. Det är en sida som berättar om webbplatsen. Vilka det är som står bakom webbplatsen syftet med webbplatsen och varför ni gör just det ni gör. Vi på Webbstjärnan har dessutom ett krav till. Vi vet att elever som skapar webbplatser på nätet deras webbplatser skiljer sig inte från webbplatser som skapas av vanliga användare. Och för att det ska vara tydligt för en besökare att den här webbplatsen är skapad inom ramen för ett skolarbete så kräver vi att ni ska lägga vår logga på första sidan. För då är det väldigt tydligt att det här är en del av ett skolarbete. Det här är en del av webbstjärnan. Varför ska man arbeta med att skapa skolarbete på nätet? Varför ska man arbeta med att lära eleverna att skapa innehåll på nätet? Vi har frågat lärarna, och lärarna säger ja. Det är för att det är roligt. Det är roligt, det är roligt sätt att göra skolarbete på. Men sen säger de, det är också så att när vi jobbar med webbpubliceringsverktyg och jobbar med att skapa innehåll på nätet så får vi bra pedagogiska verktyg för att synliggöra elevers lärande. Sen säger lärare att anledningen till att man ska använda webbstjärnan det är för att det borde vara det naturliga valet. Därför att där får du stöd och hjälp. Stöd och hjälp genom att du kan hitta andra kollegor som också jobbar med att publicera skolarbete på nätet. Du kan hitta filmer som förklarar hur du gör. Och du kan också ringa och få hjälp av oss här på webbstjärnan genom vår support. Så allt du behöver om du vill komma igång och skapa skolinnehåll eller skolrelaterat innehåll på nätet det är en god pedagogisk idé. Sen hjälper vi dig med resten. Vill du veta mer om hur man kan delta i webbstjärnan så föreslår jag att du tittar in på www.webstjärnan.se. Där kan du anmäla dig, där kan du be om att få mer information eller så kan du ringa till oss. Vi finns också tillgängliga på telefon. All information finns på vår webbplats.